foot of Mayandela. He tried to squeeze it in. Yes, it's the answer. It's come off the woodwork and 1-0 from Tete. Well, it came off a Kaizer Chiefs head onto the frame of the goal. And then the ricochet fell kindly from Tete. Said thank you, Bloemfontein. Have grabbed the lead. Little Lunyane, who gave away the foul, was the man who wasn't. Mayandela, that's through for Malakase. Chance here. The equalizer, Soteko level. Ngubeni. Swinging players board again here. Orlando Pirates. Mayandela. Opportunity goal. No offside. Mbuyani has clinched it for Pirates. But all the hard work was done by Mark Mayandela, who threatened just about 5 minutes ago. Now Orlando Pirates, let's look at it again. The positioning of Mbuyani in the centre next to Gould. Little shimmy, little give and go. Oh, that's delightful. No chance of being offside. It's fabulous. And unfortunately, Ron Fernandez absolutely exposed by that. Absolutely fantastic. Celebrations well deserved from an Orlando Pirates point of view. Happy New Year for the Buccaneers. So it's the new man on the ball here for Celtic, that being Mayandela, getting beyond two players. Lovely little skill. That skill here. Goliza outside with his left foot, one felt there as soon as he came back inside. Fotboll som kommer hända här, och för det kommer ju vara en massa andra grejer också, så att det gäller att fokusera på fotbollen och göra det bra, så har vi en chans att vinna här. Och det Stojan Lukic pratar om är hyllningarna till den och när de kommer långt ner på kanterna Halmstad, då har det blivit farligt. Magyar. Inte bättre än att Mayandela kan få bollen. Gott läge ute till vänster för Tibbling. Vitas Andrius Kivicius fyller på. Tibbling. Andreas Johansson. Och den där bollen är uppe på handen på Magyar, och det är straff. Ja då. Den är en tydlig hands och hindrar på väg fram där. Ja, jag tycker att Johannesson tar helt rätt beslut. En underbar vänster tar med sig bollen från Mayandela. Mayandela, kontringsläge då. Tibbling drar iväg på en löpning. Javo i mitten får bollen. Amadou Javo. Ut till Tibbling. Mayandela på nytt. Bra fart på Mayandela. Och då kommer 1-0 för Djurgården. Mark Mayandela trycker upp bollen i bort i krysset. Kanonmål ifrån sydafrikanen, hans första i allsvenskan. Och det kommer aningen oväntat. Och då kostar han på sig ett ganska så rejält målfirande med hemmapubliken. Så här såg det ut. När Mayandela rundar Falkenbergsspelarna. Och trycker in bollen förbi Otto Martler. Och upp i det bortre krysset. Ett riktigt tjusigt mål ifrån Mark Mayandela.